Imorgon lördag då passar Linköpings kommun på att bjuda in sina invånare till ett evenemang på Stora torget mitt i Linköping. Ja, det uttalar du korrekt. Ja, ja. Och temat är kanske inte så festligt, men viktigt. Det handlar om krisberedskap. Och då finns kommunens experter och politiker på plats för att berätta om vad som händer om man drabbas av sånt som oväder, sabotage, krig eller annat. Ja, och det behövs, för enligt svenska myndigheter så är vi väldigt dåligt förberedda. Marcus Årskog, du är kommunikatör vid Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Välkommen hit. Tack så mycket. Känns det som att vi är dåligt förberedda på det här oväntade som skulle kunna inträffa? Ja, det är vi faktiskt. En undersökning som MSB har genomfört visar att omkring hälften av Sveriges befolkning inte har en hemberedskap. Mm. Men, och det här har du tagit med dig till grejer. Vad ingår i en hemberedskap? Hemberedskap är någonting så att man kan tillgodose sig själv och sin familjs basbehov. Mat, vatten, värme och kommunikation. Vid till exempel ett strömavbrott. Vi kan titta lite på prylarna här. Mm. För en del är ju ganska basic, känns det som. Här har vi då som fredagsmysbelysning. Ja, ficklampa och ljus är väldigt viktigt så att man ser när det är mörkt. Ja, en fotogenvärmare har du här också. Ja, om värmen slutar att fungera och det är vinter så blir det ganska snabbt kallt i lägenheten eller i huset. Då måste då man ju ha rejäla... använda en fotogenkamin till exempel. Borde alla ha en sån här hemma någonstans? Om man bor i en lägenhet till exempel så kan det vara bra. Om man bor på landsbygden så kanske man generellt har en bättre beredskap eftersom man har andra sätt att värma upp sitt hus. Men då ska alla människor alltså förvara fotogen hemma i lägenheten i stan? Det verkar lite riskfyllt. Det finns olika sätt att värma upp en lägenhet. Dels kan man ju stänga ner delar av lägenheten och umgås i ett rum. Det finns gasolkamin, värmeljus och sen kan man ju ge värme av varandra också. Ja. Här ser ut såna här pryl som du vet man skulle vilja ha hemma och inte riktigt vet vad det är. Vad gör man med den här? Det här är en powerbank med inbyggd dynamo, vevladdare. Så du kan veva din mobil. Kan du stoppa... Så att du kan ringa ett nödsamtal till exempel eller skicka ett viktigt sms. Ja, okay. Ja, det är inte till för att man ska kunna... Nej, alltså du laddar ju upp den här i eluttaget och sen kan du liksom ge hjälpladdning så att säga. Men laddar du tillräckligt länge så är det klart att du kan göra. Så ska man surfa runt och får man veva väldigt mycket. Då får du veva väldigt mycket. Ja. Men hur länge ska man förbereda sig för att kunna hålla ut? Vi pratar ju om ett par dygn och flera kommuner i Sverige som ingår i krisberedskapsveckan som sker den 8 maj här i Sverige. Där flera kommuner deltar tillsammans med MSB. Då pratar man om 72 timmar. Och har man 72 timmars beredskap, då kanske man har en ännu längre beredskap. Kanske en vecka. Ja. Tycker du att det har hänt saker de sista åren som gör att man ska förbereda sig mer inför att det kan hända något oväntat? Jag menar, det finns ju olika sorters hot. Naturkatastrofer förstås, men det kan vara cyberhot eller vad som helst. Det här är inget nytt, utan MSB har ju länge talat om att ha en god beredskap. Till exempel för ett långvarigt elavbrott, cyberattacker som kan påverka elnätet, terrorism och så vidare. Men har vi vaggats in i någon falsk trygghet de senaste åren, att allt löser sig med teknikens hjälp och samhällets? Ja, alltså vi är ju väldigt vana vid att allting nästan alltid fungerar. Och särskilt om man bor i tätort och storstad där till exempel elledningar är nedgrävda så är vi vana att strömmen alltid fungerar. Medan man på landsbygden då kanske är van vid en storm att strömmen går. Och då har man generellt sett en bättre beredskap. Så här, det viktigaste att tänka på då man ska ha tre saker som alla borde ha hemma? Ja, det är ju mat, vatten, värme och kommunikation. En radio, en batteridriven radio. Så att du kan ta del av viktig information från myndigheter och din kommun. Mat, värme, vatten, kommunikation. Ja, jag blir lite inspirerad. Alltså, man kan ju klicka hem såna här paket på nätet. Fråga inte varför jag var inne på den hemsidan bara förra veckan. Men... Ja. Varför var du inne på... ja, ska man göra det, tycker du? Alltså, jag har också sett att det finns färdiga kit. Ofta ganska dyra. Det här är ju saker som är väldigt billiga att skaffa. Och du kanske inte ens behöver en vattendunk, utan du kan
När du hör på radion att en storm är på väg till exempel, då kan du ju förbereda dig genom att tappa upp vatten i badkaret. Eller i något som ofta ingår i de här paketen är också en kondom. Alltså inte för att man behöver skydda sig, speciellt kanske man inte har tid att göra sånt då. Men vad ska man ha den till? Är det att bära vatten eller vad är grejen? Jag vet inte, det kanske om man stänger in familjen och vänner i små utrymmen. Jag vet inte faktiskt. Ja, jag får forska vidare på det där. Tack snälla för att du kom alltså, och vi talar om ökad beredskap även i hemmen. Ja.